Hej och välkommen tillbaka. Nu har det inte gått 7 månader i alla fall mellan videosarna. Och det är ju superkul att vara med och vara ute och köra på. Och det är ju alltid superkul att du är med och tittar. Jag uppskattar det verkligen. Och är du inte en prenumerant, så klicka på knappen där nere och följ med i svängen. För nu tycker jag att det har varit tyst länge, så nu kör vi. Som sagt, välkommen tillbaka. Jag nämnde i förra videon att badrummet var klart. Och det är det. Det är superklart. Och jag är ju supernöjd. Frågan är ju det, vad fasiken hände egentligen? Ja, nu ska vi tänka tillbaka här. Förra året så började vi med att riva ut allting. Hela badrummet. Och det finns video på det. Sen gjorde jag riv ut allting och sen byggde vi upp allting med golv och väggar och hela kittet. Och sen så bara dog ju kanalen. Eller ja, någonstans där så försvann ju videosarna tyvärr. Och jag kan säga så här att jag har faktiskt inte filmat någonting. Tråkigt. Men så är det. Men jag tänkte så här att jag kan ju berätta vad som har hänt nu medan jag ändå har det lite färskt i minnet. Hur gjorde jag allting? Och då var det så här att när jag var klar med väggar och golv så var det dags att fixa med golvavjämning. Och innan du gör golvavjämning så är det bra om du lägger ut golvvärmen om du ska ha någon. Jag körde med el ifrån Ibeco. En elslinga som man lägger ut på golvet i en slinga. Superviktigt att man under halva, ja det finns ju beräkningar då, alltså hur lång tråd man ska ha, hur många watt som man ska ha i golvet och sånt där. Det finns ju beräkningar på hemsidorna vilken nu märke man väljer. Jag valde Ibeco för jag känner mest tillit till dem, antar jag. Varför? Jo, därför. Och då följer med en väldigt bra instruktion hur man lägger ner golvvärme. Det här är en elprodukt så att jag råder dig att alltid ha kontakt med en behörig elektriker om råd och hur man ska göra så man inte gör saker på eget bevåg och skiten brinner ner. Så att det är jättebra att ha med sig det i tankarna. I alla fall, den här produkten, Ibeco, tråd, när man lägger man ut i slinga över golvet. Och ungefär halvvägs under den här trådutläggningen så ska man ju då mäta att det verkligen räcker. Annars får man justera avstånden mellan trådläggningarna. Så det gör man. Man lägger ut den här golvvärmen. Och sedan så då ska man lägga ut avjämningsmassa. Det här var ju under en period under våren då det var stormigt och regnigt och det var helt katastrof i min värld. Och man hade ju begränsat med tid om när man kunde liksom göra de här grejerna. Så att det blev helt enkelt bara att ta första bästa helgen som var. Och ja, såklart så stormade. Även om jag la ut presenningar på altanen och man stod där och mixade golvavjämning för sig själv med hink och vatten och det blåste och det yrde och det blev helt katastrof av alltihop egentligen. Men någonstans så lyckades jag ändå få in alla. Jag tror det måste ha varit 25 påsar. Ja, 25 eller 28 säckar med golvavjämning totalt då. Och det är så att i en dusch och badrum så ska du ha olika fall. Så i själva duschavdelningen, hur man nu väljer, så har du ett slags fall. Så det fick jag i ordning först. Ett skarpare fall eller brantare fall i duschen. Och sen så har du då ett mer flackare fall i resten av badrummet. Och detta krävs ju då att man kör med avdelningar och man gör olika etapper och ja. Har man inte koll på det här så snacka gärna med en snickare så kan han hjälpa med er. I alla fall, golvavjämning. Alltså var inte och gör inte som mig. Gör inte det själv. Ta med en kompis, ta med 2 kompisar, ta med hela familjen som hjälper till. För att det är jäkligt stressigt alltså. Alltså det är, ja, nästa gång jag inte gör det själv. Nej, inte. Då var det 2 i alla fall som hjälper till.
blandar och en som lägger ut och sen får man ju som smeta ut och alltihop. Så man måste ju vara 2 i alla fall. Men jag lyckades. Golvavjämningen lades ut och den jämnades till och fallet, alltså nivån, blev åt rätt håll. Såklart. Vattnet rinner till brunnen och inte till något annat ställe som det var tidigare, för då stod det lite som vattenpölar i vattensamlingar där det inte var golvbrunn och det är katastrof. Men i alla fall, nu så var allting klart och efter avjämningen så ska det ju då torka. Vad hände man sen då? Vad gjorde jag sen då? Jo, sen var det ju tätskikt. Och då använde jag då Kilto. Jag tror det heter Kilto. Ja, det stavas så. Kilto. Heter Kilto. Ja, Kilto. Varför valde jag Kilto? För att det gick i hand med den golvbrunnen som jag satte. Och det var kompatibla med varandra. Så då blev det Kilto. Kanske fungerar med en annan. Men nu blev det Kilto. Jo. Kilto, köper du det här systemet så följer du även med en superbra beskrivning hur du gör med skarvar och limningar och hur man ska göra med hörnen, innerhörne, ytterhörne och allting och hur man ska lägga upp spelet. Så det är jätteenkelt hur man först förbehandlar väggar och liknande och golv. Jag tyckte det var väldigt enkelt. Dock köp mer lim än vad det står. Står det 2 tuber med lim, köp 5. För det var ju någonting som bara försvann. Man sölade. Jag vet inte hur många sockar eller strumpor jag gjorde av med. För jag gick in i strumporna och sen fick man ta av sig strumporna och sen fick man slänga dem där. Att de var ju bara kladdiga eller limmiga eller ja. Många par strumpor har försvunnit. I alla fall då så använder jag Kilto, våtrum eller fuktspärr, ni förstår. Sån våtrums, gud alltså, jag står still. Ja, tätskikt, bra, där fick vi fram ordet, tätskikt. Och efter att tätskiktet är klart så var det ju då dags att kakla. Och jag kan säga det att jag verkligen avskyr att åka runt och titta och leta efter kakel. Jag tror vi har varit i varenda kakelaffär i stort sett hela Västsverige, känns det som. Och till slut så var det faktiskt närmare jag trodde. Det blev då från Bauhaus, tror det eller ej. Men den sortens kakel som vi valde där, det var den som vi verkligen ville ha. Så att, ja, det fungerar jättebra. Så då kaklar jag då golvet först. Och det kanske är väldigt många som tänker att men varför tar du golvet först? Då kommer du tappa plattor och göra sönder det. Men jag vill göra golvet först. För då fick jag ordning på alla nivåer och fick ordning på vid brunnen. Ja, det blev så helt enkelt att det blev golvet först. Och sen väggarna. Och sen blir det ju då fogning. Och sen blir det installation av grejer. Och där kan man ju säga att där kan man göra väldigt kap på inredning om man nu väljer alla kakelförsäljare om man säger så, eller de här badrumsförsäljarna som kommer ut och tittar på era grejer. De säger att ni ska ha det här för det här är så jävla bra. En kommod för 40 000. Varför köper man en kommod för 40 000? Va? IKEA har en för 7? Typ 5 kanske kostar. Nej, 5 eller 7 000. Fungerar det jättebra. Varför köper man då en för 40? Jo, för att då var ju emaljen på själva handfatet var ju så, den var ju även emalj under handfatet. Vilket jag bara skiter i vilket. Alltså där är inte jag tittar. 40 000. Nej, det kände jag bara att nej. Så det är klart, det går ju att göra kap på priset om du väljer andra saker.
Jag tänkte då, ja, Ikea, kommod, 7000, tröttnar jag på den efter 3 år, och då kan jag riva ut den och köpa en annan för 7. Jag kan göra det ett antal gånger för att komma upp i samma nivå, och då kan jag ju byta ut möblerna. Så att ja, det kändes helt naturligt att man körde från Ikea, även om det känns lite tacky, lite B då, Ikea. Men skitsamma, jag är nöjd, vi är nöjda och det fungerar jättebra. Så här är vår liten snabbversion av hela kittet av badrum. Skulle jag göra om badrum? Skulle jag göra ett nytt badrum? Jag har ju ett till badrum på andra våningen. Och då säger jag ja, det hade jag faktiskt väldigt gärna velat göra. Men inte just nu. Jag känner ju att jag får nog glömma bort lite grann först av det här jobbet. Så man känner att det var inte så där jävla jobbigt, så att jag kan väl göra ett till liksom. Någonstans där får man komma i medvetandet att det var inte så där jävla jobbigt, så att fan, kan jag väl ta ett till liksom. Då kan vi göra ett till badrum. Det är ju sig mindre där uppe och det är inte lika, som sagt, så jäkla mycket om och men. Ja, jag antar att du är sugen på att titta hur det blev i badrummet där inne. Och vi ska snart komma dit. Och så tror jag säkert att det var några som undrar så här: vad kostar det då? Vad blir slutsumman? Och kan jag säga så här till att börja med, vi kommer till priserna sen, men jag kan säga så här att jag tog in offerter hos sådana här badrumsrenoverare företag innan jag började med detta själv. Och då fick jag ett väldigt varierade offertpriser. Allt ifrån 150 000 upp till, vad fasken var det? Var det 280 någonstans? Utan kakel eller möbler. Så man kan dra ett snitt då, ungefär. Jag tänker på allihopa som vi hade där. Jag tror det var 2 eller 5 eller 6 stycken olika entreprenörer. Jag tror jag drog ett snitt på 220 000. Skulle liksom basen, alltså basgrejen, kosta. Sen kommer ju då möblerna och kaklet utöver det. Så 220 000, 230 kanske, någonstans där. Och med tanke på deras kakel och liknande så skulle det då hamna runt på 310 000. 300 000 för ett badrum. Klappat och klart, helt enkelt. Men som sagt, vi får se sen vad det blev för slutsumma. Och jag tänker att vi hoppar in nu och tittar hur det blev, helt enkelt. Så häng med! Och så här blev det. 2 stycken duschar. Nisch med belysning. Vi har fönstersmygar med belysning. Ny paxfläkt. Nisch. Sen har vi spegel med belysning runt. Och kommoden från Ikea. En aning billigare då än den här andra som jag snackade om för 40 000 eller 30 000. Fast det är svindyrt. Fungerar ju skitbra. Och en toalett. Limmad. Viktigt. Inte hålla på att borra så där i golvet, utan jag körde limmad. Fungerar också skitbra. Så här blev det helt enkelt. Kan kolla här. Spegel. Schysst kille där. Kommoden. Toalett. Sen har vi då fönsternischar med belysning. Snygg växt också. 2 duschar. En nisch i duschen för flaskor. Handdukstorkar. Och kontrollen till golvvärmen. Och spottar i taket. Och sen har vi då den här golvnära brunnen. Jag tyckte det blev
riktigt snyggt. Och här kan man då se att vi har ifrån under kommoden här fram till hit. Här är det ett fall. Ifrån den här skarven här och bort i brunnen så har vi ett mycket brantare fall som det är i duschutrymmet. Och som sagt, en sån här väggnära brunn. Superbra. Jag är supernöjd. Och det var ju väldigt många där under en kort period som bara, du kommer aldrig kunna, den här brunnen kommer aldrig kunna svälja all vatten från 2 duschar. Jo, inga problem. Aldrig har problem med att det står vatten på grund av att man har igång båda duscharna samtidigt. Inga problem. Hallå Sture! Är du med här inne? Ja, vi fick köpa en ny katt. Ja, vad säger du Sture? Är det godkänt eller? Tror jag. Så vi är ju supernöjda med det här. Såklart. Det är ju alltid gött när man är färdig. Och golvvärme. Och man kan inte ha ett badrum med klinkers utan golvvärme. Det blir ju, fryser man ju tårna av sig. Så nej, det måste man ju ha. Ja, färdigt blev det och jag är så jäkla nöjd. Dels för att ha gjort detta alldeles själv. Jag har ju faktiskt inte kaklat något större innan det här. Så att ja, det blev faktiskt väldigt bra. Det blev inte sådana stora skarvar och jag kan säga att det är en väldigt fördel om man kör med de här klipserna. Du sätter i en nivåregleringskil i skarvarna. Då är man väldigt säker på att de kommer i rätt nivå och att de livar, om man säger så, att plattorna, att de inte skevar iväg så här. Och det här är storformatsplattor. Det är ju 30x60 på väggar. Och så har vi 60x60 på golvet. Och eftersom det är storformats kakelplattor även på väggen så ska man ju då inte foga va? Nej. Man ska ju köra puts både på vägg och på plattan när man trycker dit den. Viktigt. Så följer man alla reglerna som är i dagsläget. Och som sagt, det här den heter alltså Öland Beige eller Beige, vad som helst. Beige heter jag, tycker jag heter. I alla fall Ölands Beige från Bauhaus. Både på väggar och golv. Och den tyckte vi var väldigt trevlig. Sedan har vi kört med en sandfärgad list runt om smygarna och nischen. Vilket också blev riktigt bra tycker jag. Såklart. Ja, det är jag som gjorde det liksom, så att jag kan inte säga att det blir. Ja, jag är supernöjd. Superkul att det blev klart till slut. Men man blev ju lite stressad som sagt där under början av tiden att vi kommer verkligen att hinna med detta. Men ja, till slut så färdigt. Ha ett projekt klart helt enkelt. Och ja, nej, jag tycker det känns riktigt härligt. Det är riktigt sån här hotellkänsla man får när man går in i det här badrummet. Så att ja, kan inte annat säga att man är nöjd. Och familjen också nöjda. Ett badrum att vistas i, toalett, dusch, nedervåning, stort och fint. Alla är nöjda och även jag. Ja. Vad blev då egentligen priset för det här? Många är ju väldigt nyfikna. Vad kostar det att göra kontra vad skulle det kosta för en entreprenör att göra det? Och vi pratade om förut på priser på ungefär 300-310 000. Ja, säg 300 då. Med möbler och hela kittet. Att de kommer bara bort, river ut allting och så in med nytt då. Ungefär samma grejer. Alltså inte som kommod utan 40 000 kommoden.
Så får man räkna med det här att det var ju väggarna som fanns här, de var ju väldigt dåliga och de hade inte rätt avstånd. Det ska vara 70 mm reglar och det var det inte här, utan de fick jag ju byta ut och regla om och alltihop. Så det hade blivit ett tilläggsjobb för entreprenören. Och då hade han säkerligen sagt att du Erik, vi får ju riva ut väggarna här vet du, och bygga om och regla om här så att ja, vi säger 20 000. Minst. Säkert. Alltså entreprenören är som de är va. De kan ta ut sina pengar. Men jag räknar 20 000 så 320 000 hade detta kostat efter roten. Glöm inte bort det. Det är ju rotbetingat det här. Så 320 000 efter rot. Det är mycket pengar. När jag har summerat allting som har gjorts. Alltså nu fick jag ju... Ja, jag tog inte... Man har ju köpt lite maskiner och borr och allt annat verktyg. Kakelskärare och allt sånt här. Krimskram som man har bara åkt med i korgen. Det är med i det här priset. Alla slags verktyg som jag har köpt. Plus då allt. Förutom arbetstid då. För den har jag ju stått för själv. Så landade vi på 160 000. Så det är ungefär halva priset. Nej, kanske inte halva. Ja, lite kanske. 320, 150, ja det är ungefär det är halva, 160. Ja, halva priset då. Men man får ju tänka på att du får ju lägga in ganska mycket av din egna fritid för att fixa det. Men såklart, räknar man på det så är det ju klart värt det. Och klarar man inte av vissa moment, då kan man kanske få hjälp av någon. Men som sagt, halva priset ungefär tycker jag helt klart är värt det. Ja, i alla fall. Och vi har ju använt det här badrummet nu i ett halvår. Ja, typ. Inte kanske fullt ett halvår, men nästan. Och det fungerar lika bra nu som när vi startade upp det. Så att det är så skönt som varje gång man går in så känner man bara att ja, fan, det blev ett badrum till slut. Ja, det här var badrumsrenoveringen. Olyckligt att det inte blev några videos under själva montaget av allting. Men ja, här står vi. Klart och färdigt. Och nu får vi ta andra projekt istället och hitta på. Eller göra någonting annat helt enkelt. För nu är det som sagt det här klart. Superkul. Så jäkla skoj att du var med och kollade på videon. Det kommer fler videos framöver. Så håll till god på detta så länge. Och så om du inte är prenumerant så tryck på knappen där nere. Prenumerera. Så du inte missar nästa gång det händer någonting här på kanalen. Annars så får du ha en superbra dag. Och som sagt, tack för att du var med och tittade. Hej då!